Ja, men hej och varmt välkomna till Sandhamn denna soliga tisdagkväll. Och vi är faktiskt inne nu på första timman av det tredje dygnet på Gotland runt 2026. Ja, men Hedvig, vi vet ju det att segling är en sport och där kan man aldrig riktigt varken räkna med något eller räkna ut någonting. För vi hade en plan i morse och se hur det gick med den. Ja, jag kan inte säga någonting annat om det. Det är verkligen, det händer saker hela tiden och man måste hela tiden tänka om och ja. Och vad är det just vi pratar om då? Jo, vi pratar ju om det här förjordransvädret. Utan att det hade en jättefin vind i morse på mellan 10 till 12 meter per sekund. Som sen framåt morgonkvisten mot 10, 11, 12-tiden fullkomligt bara la av. Så att båtarna som vi trodde skulle vara inne runt lunchtid, de har faktiskt precis tagit sig över mållinjen. Så att det var nog några av de längsta sista distansen som de någonsin seglat. Ja, det måste varit tufft för dem att se hur nära de faktiskt är på kartan. Men hur långsamt det faktiskt går dit. Mm. Och det var ju så att du tillsammans med filmteamet, ni åkte ut till Almagrundet för att lite se hur det gick för dem. Vi tänkte vi skulle heja på dem sista vägen in i mål, men vi fick också vänta längre än vad vi trodde. Så låt oss se på det. Vi är här ute vid Almagrundet och har precis sett Matador passera. Klockan är ungefär 15:30 och vi har bara strax över 1-2 meter per sekund kanske. Så det är inte så snabba båtar vi ser just nu. Precis här så passerade Sway. Vi såg dem i bild. Och snart så kommer också Quinta Light att passera, så det är de vi inväntar nu. Ja, särskilt mycket vind såg det inte ut att vara där ju. Och om du kan beskriva situationen med, vad var det för någonting som hände där ute eller snarare inte hände? Ja, men om vi börjar med vågorna så hade vi faktiskt ganska mycket vågor från att vi hade mer vind i morse och i natt. Och de här vågorna kom både framifrån och bakifrån. De kom verkligen från alla håll kändes det som. Vilket gjorde att det står och slår ganska mycket i seglen när det är så här lite vind. Men sen är det ju också den här vindriktningen och det snurriga vädret som vi har haft. För att vi vet att båtarna körde halvvind eller till och med slör från Visby hitåt. Men nu kryssar båtarna för att komma runt Almagrundet. Och det var flera som inte lyckades pricka in Leyline utan fick ta 2 extra slag för att lyckas nå runt Almagrundet. Ja, och det här är inte riktigt optimistjollar som de seglar som är enkla att manövrera. Utan det är just ganska stora pjäser som väger ganska många ton. Vad kostar liksom en manöver i det här? Dels så kostar det jättemycket tid. De här båtarna måste ju, framförallt när det är så här skvalpigt och mycket vågor och lite vind, så de har lyckats få upp lite fart i alla fall, och sen måste de gå in i ytterligare ett slag och sen så stannar de helt och så måste de falla av för att hämta någon typ av fart och sen så missar de lej och så måste de ta ett slag till, och så både så tar det ju på farten och tiden som de hela tiden kämpar mot, men också på psyket. Det är inte kul när man märker att nu måste vi göra det här igen. Det räckte inte första gången. Lite tidigare, eller snarare så här, tidigt i morse runt, vad var hon, 2:30, då kom ju Line Honor in i Monohull och det var ju V65-man Jayo. Och när hon ändå hade fått, de hade fått vila lite och sova en stund, så pratade jag med en av de svenska besättningsmedlemmarna, Magnus Voxén, för lite höra hur han tänker kring just det. Han har ju en väldig erfarenhet när det kommer till havskappssegling, seglat otaliga Gotland runt, Volvo Ocean Race. Och han gav lite tankar kring just hur deras Gotland runt varit, men även hur han lite gissade att många andra kanske nu tänker och gör där ute. Så att vi tar och lyssnar på vad Magnus hade att säga. Magnus Voxén, Line Honor och Monohull på Team Jayo B65. Välkommen. Ja, tackar. Hej, hur har ni haft det? Ja, men jättebra. Det har varit omväxlande segling och det är lite lätta vindar och det är ju lite tjusning i det också. Och sen på slutet fick vi upp farten ordentligt, så att det låg vi 20-22 knop en stund. Så att, men jättefin segling. Jag tänker, du har gjort x antal Gotland runt, du har seglat runt jorden flera gånger. Den här typen av havskappssegling som det blev
blev i år med att vi först och främst hade en förskjuten start 2 timmar och sen att vi även mötte ett stiltebälte. Hur tänkte ni som ombord på er båt då? Ja, men det är ju lite tjusigt segling att det är lite olika saker. Och i det här fallet så har det ju varit... man kunde se att det var struliga prognoser innan. Man visste att det skulle vara lite olika grejer. Nu är ju fördelen med att segla en stor båt att det blir lite lättare. Vinden är det ingen vind på vattenytan så finns den där uppe. Men det är ju så det är positivt för stora båtar. Men i övrigt så just det här med sjöbusgrejerna längs Gotlands kust och de här grejerna, det känner jag har inte varit så mycket de sista åren. Några gånger till och från. Men när jag var liten och mina första Gotland runt så var det liksom, jag kommer ihåg att man låg där i stilten och letade sjöbrisen och det var något som man växte upp med. För vi kan se nu på de båtar som är en bit bakom er att det har verkligen varit ett dragspelsfält och framförallt det jagande EP, de hamnar ju lite ett stiltebälte runt Slitebukten och sen så kom det lite vind så de har dragit ifrån och nu så ligger egentligen allihopa på ett pärlband in. Är det vanligt att det är liksom det här, vi har hört också att de nästan matchracear mot varandra, det har varit mycket slagdueller och det är det att man har andra båtar att titta på, det är också där man lär sig. Och kolla, vad har de för vind där? De har ligger på andra bogen i samma kurs. Ja, men de har fått sjöbrisen. Du har ju hela tiden, är det flera båtar kan man hela tiden jämföra. Ser du dem och de parkerar, då ska vi inte åka dit. Varför fastnar de där? Så just det där spelet, det är det man verkligen lär sig kappsegling och havskappsegling eller liksom Gotland runt. Att se de andra göra rätt eller fel och sen applicera det på sin egna båt. Vi såg också att i och med att det varit så upp och ner i vinden och vädret och även att nu har mycket sjö börjat komma in så ser vi att många av de mindre båtarna får kämpa ganska mycket och sjösjukan börjar slå in här nu dygn 2-3. Hur påverkar det liksom? För att energin börjar också trycka, precis. Det är det som är tufft med små båtar och det är där havskappsegling, tjusningen är ju också att kämpa mot naturens krafter. Både att man blir trött och det är varmt och det är blåsigt och det är gungigt och en del kan bli sjösjuka. Så det är klart det är jobbigt. Men det är del av det. Så det kan vara tuffa förhållanden som tär på och nu tar det mycket lång tid så tär det ju ännu mera liksom att man inte får sömn. Men där är också det. Gå in i rätt vaktrutiner på rätt läge. Nu upp med alla på kanten för att det ska gå fortare eller upp i rätt manöver att ta upp folk som man har energi och sen nästan absolut viktigast är att skicka ner folk och vila när det också är möjligt. Så det är också en del av planering och inte taktiken men liksom hela genomförandet. Ja, jag är säker på att båtarna där ute, de lär sig massor på det här Gotland runt. Men tack så jättemycket för den här pratstunden och återigen grattis till Line Honor. Tack. Ja, men jag tycker det är lite lyx faktiskt att få lyssna på Magnus och höra hans erfarenhet och tankar kring det. Jag fastnar mycket på det här med att just man lär sig i stunden. Jag tänkte precis på samma sak. Men att man använder liksom lite fältet som ett facit. Det är ju lite skillnad från barnkappsegling som du och jag är van vid. Jag har seglat mycket foilande Nackra och du seglar 470. Och likadant det här med att men där tycker vi en 8 timmars dag på vattnet är en lång dag. Men alltså här så vet de ju att jag kommer inte komma i land på 8 timmar antagligen. Nej, men precis det du säger om att lära sig och titta runt omkring sig. Att om vi ser att okej, på högerkanten verkar de gå fort men på vänsterkanten där står de still. Det är så viktigt, även på kortare race och som vi är vana vid. Men framförallt kanske här när vi har så himla stora skillnader. Så mycket bra grejer och också ytterligare på det är att jag tror verkligen att det kan göra att man bibehåller fokus bättre. För att en sån här lång segling, dessutom när vi vet att de här distansen som är kvar nu kommer ta flera timmar. Det är så himla långt att orka med. Men om man vet att men i nästa slag, nästa gång vi möter den här båten, då ska vi ligga före. Att man därför kan göra ett nästan kortare delmål av det och hålla fokus på det sättet. Ja, men bra tips där. Hoppas någon lyssnar på det för Hedvig sa. Små delmål, det är bra för att hålla uppe fokuseringen. Ja, men jag tänker också, bara nu när vi ändå är i det snacket, att väderprognoserna är så pass svåra. Och det beror också på att vi har lokala vädersystem nästan.
till exempel sjöbris som de pratade om, eller som ni pratade om här. Men att lära sig förstå det under vägens gång kommer ju bli jätteviktigt de kommande timmarna också. Ja, och vi kommer grotta ner oss lite mer i det sen när vi pratar om när vi kollar på skipperkartan, om vi pratar om väder, och vi kommer även ha en seglare upp här som precis har kommit land. Men faktiskt nu ska vi, Magnus nämnde ju om att det är en utmaning även med små båtar, och nu ska vi faktiskt till en av tävlingens minsta båtar. Vi är live och kommer träffa Boy och Peter Forslund. Hej Peter! Hej! Hej! Hur står det till hos er? Ja, just nu är det inte så muntert kan jag säga. Aj då. Nu är det svårt att hålla känslorna i styr. Vi ligger typ helt still här vid Visby. Okej, ja, vi kan se här på en karta att ni är en liten bit söder om Visby. Och tyvärr ser det ut på skipperkartan som att ni inte gör så många knop. Nej, typ 0 va? Ja, ungefär så. Jag tänkte jag säger inte det, men du vet själv. Ja, hur... Nej, så det är svårt. Jag sitter nere i ruffen nu och har jobbarna här uppe. De är jättefrustrerade för att det finns ingen vind att jobba med just nu. Ja, men för att ändå så ingjuta lite positivitet här så har ni ju gått väldigt bra hittills. Och vi har kunnat se på trackingen att ni stundtals till och med har lett hela Gotland runt-tävlingen. Vad säger du själv om det? Ja, det är positivt, men när det är de här seglingarna så är det ju, man vet ju aldrig, om man har en liten båt kan man ju leda en period och en stor båt en annan. Så att det är ju... Det ingår i den här typen av kappseglingar att både bra och dåligt. Ja, men om vi tittar lite framåt nu då. Hur ser prognosen ut här framöver för er, tror du? Med vinden? Ja, tyvärr så ser det ut som det ska vara ett antal timmar så här nu då. Och då är ju alla våra chanser ganska folierade då, kan man väl säga. Och då blir det lite, det är inte samma goda tongångar ombord längre då. En sista fråga innan vi lämnar er. Det ser ut också på kartan som att ni ligger ganska tajt med andra båtar. Har ni kunnat haft en hel del dueller med båtarna runt omkring, eller hur har ni seglat? När man är typ minsta båt som vi är så blir man omseglade väldigt många gånger av samma båtar. Så att man kan inte kalla det dueller, utan det blir, de dyker upp någonstans ifrån igen. Ja, men du, jag ska bara säga så här att hela Sandhamn hejar på er, så jag hoppas att ni ändå känner stödet från oss. Och vi verkligen ber till vädergudarna, nu applåderar folket här. Vi ber till vädergudarna att ni ska få vind snart och att stämningen ombord blir lite lättare. Så stort fortsatt lycka till, så ses vi snart i Sandhamn. Det gör vi. Tack så mycket. Tack. Ha det bra. Ja, Hedvig. Nästan så det gör lite ont i magen. Ja, lite ont i hjärtat gör det faktiskt att se de här... Kämpa på. Ja, och det är ju verkligen, segling ställer ju krav på en som ingen annan sport gör. Det här är ju jättetufft. Man förstår ju att humöret tryter när det har gått 48 timmar och man bara ligger still och man vill hem. Ja, det säger sig lite självt faktiskt. Ja, det är varmt, man har solsting kanske, man är trött, man mår lite illa. Ja. Men jag måste ändå så lyfta, även om Peter inte kanske tyckte det var så positivt, att de har ju seglat jättebra hittills. De är en av fältets minsta båtar. Ja, och han nämnde att de blir omseglade av samma båtar varje gång. Men det är ju ett tecken på att de faktiskt seglar om de här båtarna. Ja. Så, ja. Ja, vi får hoppas att de kände stödet i alla fall här från Sandhamn. Jag tror det. Ja. Och Peter och kompani, de låg lite söder om Visby, och där ska man ju in och runda en boj, där man ska passera en boj. Och vissa år så ligger bojen där, vissa år inte. Det beror lite på väderförhållandena. Men Saga har varit i Visby och träffat Annie Rosén som jobbar för Gotlands förenade besöksnäring, och har berättat lite för oss vad faktiskt Gotland runt betyder för Gotland. Vi har tagit oss ut på vattnet igen och vi sitter här med Annie Rosén. Berätta lite vem du är och vad du jobbar med.
Ja, Annie heter jag som sagt, jobbar för Gotlands förenade besöksnäring. Så vi är en organisation som samlar öns besöksnäringsföretag helt enkelt. Stora som små, allt ifrån Destination Gotland, vår färjetransportör, till den enskilda företagaren ute på landsbygden. Så ett av de eventen som äger runt här runt Gotland, ja, det är just Gotland runt. Vill du berätta lite, vad betyder det för Gotland? Ja, bara det faktum att man sätter Gotland i namnet på en tävling är ju fantastiskt. Det är ju en marknadsföring för ön som inte går att köpa för pengar. Och såklart att även Gotland får synas, både nationellt men även i ett internationellt sammanhang eftersom det är så många internationella deltagare som är också. Ja, och vi pratar ju lite om det att nu när vi har varit runt här på ön så har vi ju sett väldigt mycket folk som har varit ute längs med stränderna och kollat just på tävlingen, och vilket fantastisk arena det är vi har här framför dig. Vad säger du? Det är en fantastisk arena, ja. Det tycker jag också. Det är en fin ö vi har. Så det är otroligt härligt att den får exponering på det här sättet. Och det är jätteroligt, tänker jag, för alla gotlänningar att få komma ut och få möjligheten att se den här tävlingen på så nära håll. Det är också någonting som verkligen stärker Gotlands varumärke. Men en upplevelse för gotlänningar. Ja, verkligen. Och nu har vi ju lyxen att vi sitter här ute i en båt, men det går ju även att se, ni ser ju här i bakgrunden att det är ju väldigt nära till land, så det är många som sitter här inne på parkbänkarna och kollar ut, och det är fortfarande ett långt pärlband med båtar kvar, så om man inte har tagit sig ut ännu så går det jättebra att knata iväg och kolla på alla båtar som passerar. Ja, och Saga har ju inte bara varit på Gotland för att intervjua näringslivet, utan hon har ju såklart också skickat en rapport till oss från hur det ser ut. Jag befinner mig här ute på piren i Visby. Vi har alldeles nyss varit och köpt glass här inne i hamnen, och så har vi gått ut och står och tittar på båtarna här bakom oss. Det är jättehäftigt att följa racet, och vi är inte ensamma. Det sitter folk här längs med kajen hela vägen och tittar på båtarna som passerar. Det är så häftigt. Och nu när jag har jämfört, jag har kollat här i Skippo-kartan och sett att båten som kommer här borta, det är Supersonic som vi fick en intervju med innan start. Så de är på väg att runda Skippo-gaten, och sen så ska de åka ut och tillbaks hemåt mot Sandhamn. Det är jättefint att stå och titta på det här pärlbandet. De har fina förhållanden. Det är varmt, men inte så där gassande varmt som det varit tidigare idag, utan nu är det runt 25 grader kanske. Det väntar nog en vacker havssegling för de båtar som vi ser där ute. Och man kan inte annat än att vara lite avundsjuk på de förhållanden som de ska ha de kommande timmarna och hela vägen in till målgång. Ja, men jag tror, det låter verkligen som att Saga, hon har ju varit onboard-reporter tidigare år. Det låter verkligen som att hon saknar det jobbet, så vi kommer nog inte se henne på Gotland så många gånger i framtiden, tror jag. Nej, det låter som att hon också önskar att hon var där. Men förhållandena då, just vid Gotland, ja, Visby, där var det ju fint. Men ja, lite mörkt ser det kanske ut framåt. Ja, och vi har ju väldigt många båtar kvar ute på banan. Det är väl verkligen, kan man säga, majoriteten av fältet. Men vi har faktiskt en klass som är klar. Och det är klassikklassen. Det vill säga våra, som Gurra Krantz sa häromdagen, Antikrundan. Det är de klassiska båtarna som har seglat Visbybanan. Och där har vi en vinnare, och det är Ballad. Där Patrik Salén är skeppare. Men vi har fått en liten intervju med Gurra Krantz som varit med ombord. Ja, Gurra Krantz. Du har seglat Ballad flera gånger förr, eller hur? Ja, absolut har jag seglat på Ballad tidigare, och det är lika roligt varje gång. Och just i år, att komma tillbaka till topplacering var ju någonting som jag längtade efter i flera år. Så att det var riktigt, riktigt kul. Riktigt skoj. Ja, ni vann ju faktiskt. Vi vann faktiskt, och jag tror att vi kan med säkerhet säga att ingenting kan förändra resultatlistan. Så att alla är glada. Alla är glada. Och vi har ju haft 3 år av ganska, ska vi kalla det då, icke-resultat. Där vi inte ens har kommit i mål, och det har gått sönder, vi har kommit sent. Och i år så kändes det som att det stämde. Nu satt det. Ja, nu satt det. Ja. Det är många som har pratat om att förhållandena inte var perfekta för Ballad. Men ni måste ha gjort någonting perfekt verkligen för att få en att gå igenom de här knepiga vindarna. Ballad trivs ju inte i lättvind.
trivs inte i motsjö. Vi stoppar ju liksom, varenda sjö tar bort en knop. Så att vi kände att det här kommer bli jobbigt, men det blev aldrig den här riktiga, ska vi säga, tunna luften som gör att det inte funkar. Vi kan inte ta oss någonstans. Så att vi seglade snabbt, vi seglade ganska rätt och vi fick turligt nog de vindar vi behövde för att komma igenom de här svåra partierna. Och sen var det då på slutet var det ganska mycket vind och det passar ju oss alldeles utmärkt. Så att vi är helt nöjda. Ja, tack för den som ordnar det här. Specialbeställt för er. Ja, kändes så. Hur många gånger förr har du seglat Gotland runt? Jag har ingen aning om hur många Gotland runt har blivit. Jag vet att jag inte har gjort 52 som Odd Lindqvist. Det är norr om 25-30, någonstans där. Jag vet inte. Ja. Det viktigaste av allt är att ha kul, komma hit, träffa alla kompisar, segla och alla ni som inte har varit i Sandhamn, kom ut och kika eller delta med er båt. Riktigt, riktigt skoj. Verkligen. Och Visbybanan är ju perfekt när man vill testa. Dessutom så seglar vi då vad vi kallar antikrundan med de gamla båtarna bara till Visby och tillbaka. Och det är lite, ska vi säga, lite enklare då att inte segla runt hela Gotland. Men det är lika mycket racing, det är lika tight, det är lika intensivt och alltihopa. Så att det är skoj. Kul. Tack så jättemycket. Tack. Får jag flika in med en bonus? Vi har sett att din båt som ni har över Atlanten har varit till salu. Vad är tanken framöver? Båten som vi har i över Atlanten heter Adrian, det är en svanbåt och den är till salu. Det förändrar inte programmet alls utan det är bara att den är till salu. Sen får man se om den säljs, vad gör vi då? Om den inte säljs så går den vidare. Så att det är inga konstigheter utan det påverkar inte produktionen på något sätt. Vi kör vidare. Ja, och den med skarpa ögon såg ju att den fina båten som seglade, det var ju inte alls Ballad utan det var ju Lida, men träbåt som träbåt kan man ju säga. Ballad var ju båten som var lite i bakgrunden utav Gurra. Sådär. Så att, men, så är det. Och så fick vi också lite hemlig info nästan kan man väl säga om att över Atlanten, det blir fortsatt säsonger, vilket jag tror många gläds med. Ja. Vi får ju som vanligt in fantastiskt mycket olika hälsningar och bilder och filmklipp från seglarna ute på vattnet och vi gör som vi alltid brukar göra. Vi visar ett popperi utav alla dem. Ja, men det är härligt att se att det ändå var fler klipp den här gången som hade lite vind i sig. Vi får se vad det blir till morgonsändningen imorgon, om det är stiltiga klipp då som vi bjuder på eller inte. Ja, vi får väl hoppas att de får lite vind under natten ändå. Vi gör det. Vi tar upp Skipperkartan så ska vi se lite hur det ser ut. För i morse när vi pratades vid, då hade vi ju ungefär 20 båtar som fortfarande inte hade kommit runt Hoburgen. Så låt oss se nu om alla har kommit runt eller hur det står till. Och nu så ser det ut faktiskt som att det bara är en ynka liten båt som fortfarande kämpar med att ta sig runt. Ni ser den gråa båten som är längst ner i bild. Och sen så är det ju ett långt pärlband och vi ser att Boy är markerat där. De är utanför Visby. Vi har även lite olika grupperingar. Vi har bland annat Garmin Team Pro for You markerat där i en klunga strax väster om Gotska Sandön tillsammans med double-hand-båten 'Blur'. Och vi har en av de här kärrforterna som är på väg in mot Almagrundet Heist.
Hedvig, vad säger den här bilden oss lite, tycker du? Men det här är ett ganska tydligt exempel på den här dragspelseffekten som du har tagit upp tidigare. Och i höjd med Gotska Sanden så har vi just haft ett vindhål som har gjort att båtarna bromsas upp där. De båtarna vi precis har fått i hamn nu, de hann ju precis före det här. Och ja, klarade sig väldigt bra på det, men det är oklart vad som kommer hända med de här båtarna som ligger i de här vindhålen nu. Mm. Ja, men vi ska gå över också till att börja prata lite om lite vad vi kan förvänta oss här nu framöver. Så då tar vi upp Johan Rockström för att få lite extra inside info här. Hejsan, hej! Vad tänker du nu när du har sett alla de här inslagen? Och jag vet att du har studerat trackdag hela dagen, skipperkartan. Ja, men alltså det är vädret. Det är helt avgörande i år. Jag tror att det är få år som jag har varit med där vädret har varit så avgörande som i år. När vi kommer till resultatet sen ska vi dra några exempel på hur vädret spelar oss ett spratt i resultatet. Mm. Och i morse så visade ju Hedvig på den här Windy-kartan att det kom den här cellen med mycket mindre vind, och därifrån så gick pilarna egentligen åt alla olika håll, och vi kunde se även på observationerna här ute att på exempelvis vid Revenge var det nordlig vind, men lite söderut så var det nordvästlig, och sen så var det sydvästlig, ännu söderut och sådär. Det är hur underligt som helst, men det är olika tryckcentra som ligger där ute. Det är varm luft och det är kall luft. Och vi kommer att få någon som ska komma här och prata om just vad som händer på havet. Så fräsch från havet, Anders Bengtsson, Matador. Han kommer springande här till och med. Har han precis gått i land, tror ni? Det var ju lite så här, det var ju verkligen en kamp mot klockan, eller hur, Anders? Ja, det kan man väl nog säga med några minuter. Men det är gott att se dig. Ja, jag kanske ska stå en bit från dig sen. Nej, men det är lugnt. Jag är van vid våtdräktsdoft och svett, så det är ingen fara. Välkommen i land. Tack så mycket. Hur har tävlingen varit? Extremt roligt, sportsligt. Varje meter har fått kämpas om. Varje vindskift, och extremt roligt att ha bra båtar runt omkring sig som man kan liksom racea mot. Det gör att man höjer sig ett par snäpp på vägen hela tiden, och sen har vi haft en fantastisk besättning med en grym båt. Jag vet ju att den är rätt tävlingsinriktad, och Jonas som skeppare, han vill inte förlora. Nej, det har varit, vi har pushat hela vägen, så att hela vägen in på mållinjen kan man säga. Har du sovit något? 3 timmar. 3 timmar? Ja. Ja, men det är okej. Ja. Och ni har haft en del slagdueller med Moana där ute. Men det har varit en del omstarter och transition zones. Så att vår navigatör Martin Strömberg har gjort ett fantastiskt jobb där ute och hitta de delarna vi hade. Efter Fårö så kom den första omstarten där båtarna parkerade, och de som låg längre ut i havet parkerade längre, medan vi kunde få en landeffekt med mycket mindre vind. Och vi började jaga vår meteorolog Måns Gustafsson, eller Måns, som där han var inne och hittade någonting och vi hakade på. Och sen parkerade de och vi slank förbi, och sen så parkerade vi här. Så att det har varit jättemånga sådana saker. Man har fått ligga väldigt långt fram och ögonen utanför båten hela vägen. Så att det har varit banracing mer eller mindre hela vägen. Vi ska ju prata lite om båttyper här alldeles strax. Och då tänker jag så här, Matador, 44 fot, kolfiber, modern båt. Hur har det gynnat er i år? Nej, jag skulle vilja säga att alla båtar har sin charm, men det är ju också, man måste ju utgå utifrån, vi ser ju nu, du är själv inne på det här med vädermodellerna. Ja, men har du en långsamma båt så måste du anpassa vädermodellen efter den båten, och vi har ju hela tiden anpassat efter vår båt, och vi har jagat och pushat för att vi har vetat att just det här som hände på slutet kommer att hända, och det gällde att haka på sista hissen upp från Gotska Sanden till Almagrundet, och vi kom inte riktigt hela vägen upp. Utan, hissen gick inte högst upp? Nej, den tyska Moana lyckades fånga det sista skiftet upp mot märket. Och återigen banracing, vid sista skiftet in mot märket får de trycket, och vi lyckas inte komma med. Och de tar det på sista rundningen. Liksom. Ni seglar 2 dygn och får stryk med? Ja, jag tror det är 2 minuter. 2 minuter? Ja.
absolut. Och jag funderar ganska mycket, för Johan och jag har ju pratat om även inledningsvis i sändningarna här kring vilken typ av båt kan det här väderförhållandet gynna. Och jag har faktiskt en bild här som vi ska kolla på lite, som både du och Johan ska få kommentera lite på. Och det är så vi kan se skillnaden på 3 olika båttyper. Vi har först en skärgårdskryssare, vi har sen en Arcona 340 och sen en VO60. Ni kan ju se här på bilden att det som är liksom i vattnet, det ser ju väldigt olika ut. Förklara liksom skillnaderna och vad som är bra i vilka förhållanden och inte. Man kan till att börja med konstatera att det är olika tider, alltså olika material, olika sätt att bygga båtar och rita båtar som påverkar det. Skärgårdskryssaren är ju den äldsta båten här. Så byggde man ju båtar traditionellt för 50, 100, 150 år sedan. Då såg de ut så här. Och då byggde man dem i trä och man hade blykölar. Och vi har ju några här exempel som varit med och tävlat. Ja, i klassikerklassen. Precis, och det är bland annat Bacant och Beatrice Aurore. Precis. Och Kerma. Det är den typen av båt. Just det. Och de här, de är ju duktiga på kryss, halvvind, långa vattenlinjen ger lång fart. Undanvind med läns, inte så fort. Planar de. Nej, men de har varit farliga detta racet. Ja. Det har varit mycket vattenlinjesegling som man pratar om. Det har inte varit så mycket vind här, så att de har haft fördelen av att de har nått sin maxfart tidigt, vad vi pratat om mycket här. Men vi kan ju fortfarande se på den här bilden med skärgårdskryssaren där att den kan ju ha ett extremt stort försegel som nästan går ända bak liksom, i sittbrunnen. Ja. Och det måste ju också ha en viss påverkan. Ja, men alltså det är lite svårt, nu seglar ju de en annan bana än oss. Det hade varit kul att mäta sig ett race som detta, att de hade seglat hela vägen runt och sett att man hade kunnat jämföra sig lite, för jag tror att de hade haft chans detta racet, absolut. Det har varit mycket vattenlinjelängd på, och vi ser det mot våra konkurrenter stundtals att de glider ifrån oss. Men de betalar ju också mer i mätetalet, de måste segla ifrån oss. Och det har de inte gjort hela vägen förrän på slutet. Och det är vädret som har spelat in just här. Och det sa ju faktiskt Patrik Salén, att vi har haft bra vind hela tiden, sa han. Det har aldrig varit den här liksom, den punkat som ni fick på ostkusten av Gotland. Nej, och vi har själva inte räknat ut det än. För det finns fortfarande båtar där ute. Och tittar man på olika vädermodeller så kan det komma vind från söder. Och det gynnar att de kommer att gå, medan vi har kryssat på slutet så kan de, om de med lite tur får vinden bakifrån, nu vet jag inte riktigt hur det ser ut, men de har ju fortfarande en chans. Liksom, de har mätetal som gör just nu att de är väldigt svåra att slå, exempelvis Pro4U. Får de undanvind nu så ligger vi farligt till. Jag tänker bara, för att runda av det här lite då, men jag hade ju också VO65 där som ett exempel, och tidigare idag så låg ju Jajo, de låg ju inte sagt i topp, för det har inte blåst så lika mycket för deras båt. Nej. Men att nu när ni har fått punka, då plötsligt glider de upp. Men också om vi bara pratar om själva båttypen, när är den som vassast? Ja, men den representeras ju lite också av Matador som Anders har seglat. Alltså en modern båt byggd i kolfiber. Den är lätt. Det är moderna material. Vi kunde inte bygga båtar i kolfiber för 25-30 år sedan. Just Jajo vill ju ha ocean. De vill ha höga vågor, nästan stormvindar. De har en köl som man kan vrida upp. De surfar ovan vågorna på södra oceanen. Matador kanske inte riktigt gör det, men vill också mycket vind. Komma upp, surfa och plana rejält iväg. Då spelar de här nya moderna båtarna på sin plan till 100%. Jättebra. Tack så jättemycket, säger jag till er för er expertis, för det här har inte jag koll på tidigare. Vi ska gå in på resultat och titta lite, och då börjar vi med, ska vi se här, vilken blev det idag? Jo, det blev SRSA. Just det. Och här har vi just Jajo som kommer mål i natt, och då var de ju typ 7 eller 8, och vi trodde inte att de skulle komma alls i topp. Men de kommer ju vinna SRSA, och de vinner SRSA medan de ligger vid kaj. Därför att de andra båtarna hamnar i stiltje. Det är också ett sätt att vinna en regatta. Det är också ett sätt att vinna. Det kan man fråga, är segling rättvist? Ja, och de andra båtarna, alltså jag vågar inte säga någonting, för att jag vet inte vem som har vind och vem som inte har vind de närmaste 12 timmarna. Men alla som är ute på havet kan hända vad som helst med. Men här kommer Jajo vinna. Vi fortsätter med SRSB. Ja, det är samma 3 båtar i toppen och de byter lite grann plats. Jag ser inte riktigt
på kartan just nu framför mig var de är någonstans. Men här kommer de här 3 troligtvis att rycka ifrån. Det är lite för långt till båtarna bakom sen om vi förutsätter alla ungefär samma väder. Men det avgörs som sagt de närmaste 12 timmarna. Och då kan vi ju se den kolumnen som är näst längst till vänster. Det står the distance to finish. Det ser vi då. Ja. Avståndet. Ja, precis. Så är det. ETA är ju liksom på onsdag morgon. Vi går vidare till C. Här skulle jag vilja säga och hoppas att Jonas Wiström kunde få vinna med sin Grand Soleil 37. Då vinner han både Sandhamn Open och Gotland runt och jag tror nog att de gör det. Men det är inte tillräckligt långt bak tycker jag till Elan 37 med Johan Lundqvist på Solid Sport. De ligger säkert ganska nära varandra, de är ju hyggligt jämnstora och jag tror att Jonas försöker nog täcka Johan på vägen in där så att han inte seglar i ett annat väder. Vi fortsätter med D och då hade vi Boy i den. Så Boy ligger 2 än så länge. Ja, Boy ligger 2 här. Hon åker upp mellan första, andra och tredje plats. Det är ju våran lilla älsklingsfavorit. Har ju varit med i många år. Jag hörde intervjuerna förut med familjen Forslund. Det ser ju inte bra ut. Alltså kommer de inte ur det där, då kommer de att rasa. Men samtidigt kollar vi nu här också högerkolumnen, SOG, alltså Speed Over Ground. Ja. Så det är ingen i princip som gör mer än 2 knop. Nej, Kan inte det vara lite tröstande ändå? Absolut. Om man inte hittar en liten privatare. För gör du 3 knop när någon gör 0,5 då går det undan snabbt i resultatlistan. Men som sagt, ingen här kommer att komma i mål det här dygnet. De är i mål på onsdag allihopa. Någon på torsdag. Ja, det ser man. Vi fortsätter nästa klass och då har vi ORCI Full Crew och där berättade du lite igår att där kör vi ju på SRS-ratingen här men att den kommer räknas om. Just det, de är inte 100% korrekta för att vi har en SRS-tal medan ORCI-talet är ett annat tal. Men indikationen är nu då, de 2 första kommer till mål, Moana och Elliot 44 Matador som Anders seglar på. Yes. Och de 2 blir 1 och 2 och jag tror att det blir så också att Matador tar silvret och Moana tar guldet i ORCI-klassen som är den internationella klassen här på Gotland runt. Och Pro For You som vi sa det i morse att de hade skärpt till sig lite. Ja. De hänger med fortsatt. De hänger med, de är ju 3 nu, de kommer inte kunna bli bättre än 3. Och här har vi det här att de hängde inte riktigt med när dörren stängdes för den vinden som Matador fick med sig in. Men vi ser samtidigt att det är väldigt tajt ner till 4 Pandion. Ja, det är det absolut. Och det är tajt ner till många. Pogo är senare. Mary Jo, hon låg i topp länge också. Hon har nog fastnat någonstans. Tack. Vi fortsätter till nästa grupp. Och då är vi på Double Hand. Double Handed. Här har vi haft Getingboet. De här båtarna har ju legat och lett Gotland runt väldigt länge. Jag tror tyvärr inte att de kommer att vinna någon av dem. Men klassen är fortfarande ett Getingbo. Det är samma 3 båtar. Det är kanske våra 3 mest erfarna Double Handed skeppare här. Andreas Hamrin, Mats Victorin och inte minst Peter Gustafsson från västkusten. Det är hett i Double Handed i år. Det ska bli otroligt spännande att följa. Jag känner ju alla 3 personligen så jag vill inte säga vem jag har som favorit. Det är bra det för säkerhets skull. Vi tittar slutligen på Multihall och där har vi 2 båtar i mål. Det är Kraken som kom i natt. Ja. Och sen Carbon som kom bara för någon timme sedan. Ja, precis. Och det blir ju Carbon Tiger som vinner. Kraken, det är intressant. Det tar nästan 20 timmar för dem att segla från start till Hoburgen och 6 timmar från Hoburgen och hem. Det säger någonting om potentialen i båten när den väl får vind. Hade den seglat på 10 timmar ner och 6 timmar hem, då hade den vunnit allt på Gotland runt i år. Och vi har Classics sen här och där har vi ju en färdig lista. Det har vi absolut, en färdig lista. Jättekul. Grattis till Patrik Salén med besättning. Jag snackade lite med Fredrik Wallenberg här på Refanutt. Och han sa att de har haft vind hela vägen. Det som Ballad gjorde, som de inte gjorde i Refanutt, det var att de seglade rakaste vägen. Och höll på den, medan de andra, de var lite så här, vi kör högerkanten. Nej, det verkar bättre på vänster, vi sticker vänster. Lite så här, obeslutsamma. Det betalade sig tyvärr inte. Så att, starkt jobbat. Ja, och så har vi på slutet då årets nyhet, Visby Monohull-klassen. Ja, och här är vinnaren redan klar. Det är Luffe 44 Ondin. Och här är faktiskt en av de sakerna jag sa på vår första livesändning. Jag sa att jag trodde att Ondin skulle kunna vinna därför att det är en halvvindsbana på Visbybanan i år och hon har lång vattenlinje. Hon är ju lite som en skärgårdskryssare fast modernt byggd istället, eller byggd i modern tid i plast. Så att hon har vunnit på sin vattenlinje eftersom det har varit långa lägg med mycket vind. Ja men bra. Då känner jag ändå att vi har väldigt bra koll här nu på läget. Ja. Och sen så får vi bara se vad som händer med vinden. Ja. Här är bara totalen just nu. Och jag säger så här, alla kort ligger på bordet.
ingenting är färdigt förrän det är färdigt. Det känns faktiskt väldigt spännande. För många gånger när vi står här dagen innan typ sista dagen så är det ju ganska klart vem det är som kommer vinna. Ja, jag finns inte ens med på listan. Jag tippar, hon ligger topp 3. Nej, vi är klara. Okej, ja, det ska bli jättespännande att se vad som händer imorgon. Så stort tack Johan. Ja. Vi tar upp Håkan Andersson, race officer. Hur är läget med dig då? Fantastiskt. Alltså, jag tycker det är så himla kul. Vi har ju fått målbåtar och alla som kommer i mål, precis som Bengtsson var här. Jag tror inte det är mycket på. Nej, inte. Så här gör vi. Nu ska vi se. Nu kommer du strax på. Så, jo, det är toppen. Alltså, alla båtar som kommer i mål, som Bengtsson var här till exempel, som berättar om hur de har kämpat. Deras energi smittar ju av sig på oss. Så att vi är redo. Vi har ju korvtältet var öppet tidigt. Vi har målgången på Skanskab är bemannad. Hamnen är bemannad. Och nu väntar vi. Jag sa ju i morse att proppen skulle öppna här efter lunch. Det var en liten propp. Men nu är båtarna på väg och de kommer komma. Vi som håller ihop det här, jag tycker det är så himla roligt när jag hör hur båtarna kämpar hela vägen, ser varandra. Och det blir nästan som Anders sa här, banracing utav det, fast i 2 dygn. Så att det inte blir det här att någon åker ut och sen kommer man hem och har vunnit överlägset utan att ha gjort liksom som någon annan vet om. Utan jag gillar verkligen att det är sån här tight racing idag. Så det är jätteroligt. Hade jag önskat att det inte var vindhål, för gärna vara lite vind. Hålen är irriterande, det förstår jag. Men när de kommer här, vi kommer vara här. Vi är här och tar emot dem. Det kommer bli natt. Vi kommer vara här i natt. Med korven, med målet, med hamnisar. Vi är här imorgon bitti. Och det som vi gör utöver det, nu har vi påbörjat förbereda inför prisutdelning. Den är ju en av Sveriges största prisutdelningar. För vi har så otroligt många fina priser. Vandringspriser, prestationspriser och inte minst de här som ni har skickat ut här om nomineringar. När man kan nominera till One More, man kan nominera till bästa fördäckare och så vidare. Longest distance, alltså den som har seglat längst för att komma hit och vara med och tävla. Och bästa mediapris. Vi har ett otroligt fint prisbord. Komplext, men så himla kul att köra den prisutdelningen. Bara en sista fråga innan vi släpper dig. Även om vi har prisutdelningen imorgon, men jag inte kommit till mål, får jag fortfarande gå i mål då? Ja, alltså det här är också en av det som gör Gotland runt en unik kappsegling, att vi stänger inte målet för sista båt har gått i mål. Och det innebär att även om vi har regattamiddag, även om vi har påbörjat prisutdelning och vi kanske har en klass som inte är klar i resultatet, då tar vi prisutdelningar för det som är klart. Vi sitter kvar på Skanskab, vi har korvtältet, vi har hamnisarna och sen när alla är i mål så räknar vi ihop resultatet och sen kör vi en prisutdelning då. Och målet stänger inte. Och vi har haft båtar som har kommit dagar efter. Jag tror inte det kommer vara aktuellt. Jag är lite mer optimistisk än apparna här. Jag tror det kommer fylla i. Och det gör de där 2 knop, eller 3 knop, gör att den här torsdag kväll kommer vara onsdag kväll. Mm. Ja men bra, då litar vi på dig verkligen. Tycker jag absolut ni ska göra. Det är bra. Vi ska slutligen gå upp och ta upp Windy-kartan och se lite vad som kommer hända sista dygnet här. Och då tar vi med Hedvig igen här. Och vi ser nu att klockan står på 7 på den här kartan och vi har det här mörkare blåa fältet som både omfamnar Gotland på de flesta ställen och även upp mot Stockholm. Ja, precis som du säger så har vi ju vind längs med Sveriges östkust, det stora landet. Men ingenting alls nästan, eller väldigt, väldigt lite kring Gotland. Och framförallt kring Visby, vilket gör det väldigt tufft om man inte än har kommit till det här rundningsmärket i Visby. Prognosen jag har sett har varit lite mer dramatisk och inte lika positiv. Jag tror att det tidigast kommer fylla på med vind från öst eller sydöst någon gång vid 3 i natt. Och det kan vi ju lite se också här på kartan och på pilarna. Alltså just när du sa där runt 3-tiden att då kommer just den här sydosten lite mera. Och förhoppningsvis så kommer vi upp i alla fall 3-4 meter per sekund. Precis så. Men det är som sagt en lätt vind som vi har då under dagen imorgon. Men vid lunch
så kan det bli så att vinden dör igen tyvärr. Och det kan bli så att om man inte har kommit i mål vid lunch imorgon att man kan få guppa omkring till på torsdag. Tyvärr. Det återstår att se. Det är bara vinden som vet vad den tänker. Och här ser vi nu live från Why Not, tjejbåten, hur extremt lite vind det är. De kämpar med att få Janakan att stå. Sådär. Men vi ska börja runda av den här sändningen för idag. Och vi går in i vårt sista dygn här i studion. Och vi vet ju, och vi har pratat om det, att det är säkerligen fler av båtarna som kommer ha 1 eller 2 dygn till där ute. Och vi skickar verkligen all vår energi och kraft till er och hoppas att ni fortsätter kämpa på. Det blev väldigt mycket fokus på racing idag, vilket jag tyckte var jättekul. Och jag känner att jag har lärt mig jättemycket efter att ha både lyssnat på Baggy och på Anders och på Johan. Ja, jag hoppas att ni också har fått med lite olika nya tips och tricks kanske. Påminner igen om att ni hela tiden kan följa Gotland Runt på gotlandrunt.se. Där har vi länkar till livesändning, resultat och skippokartan. Så ni kan inte missa någonting. Tack så jättemycket för ikväll. Imorgon bitti klockan 9 är det Louise och Hedvig här i studion som ger er senaste updaten. Och sen så knyter vi ihop säcken imorgon klockan 6. Så ha en fortsatt fin kväll till dess så ses vi. Hej hej! Hej!